att dyrka våra fjällar, drivans blommor sälta ner och dö. Himlen ler i vårens ljusa kvällar, solen kysser vi vid skog och sjö. När jag fick reda på att jag skulle prata här idag så följde något poetiskt över mig, så jag skrev en liten dikt som jag tänkte avsluta med här. Nu är det inte uruppförandet, utan uruppförandet skedde klockan 18 i Bollegården, men det här är andra gången människor hör den här dikten. April är förändringarnas land. Där mötas det, där blottas årstider för varann. Där blir mörker ljus och snö blir vatten. Minut för minut dagen växer. Dör gör kalla vinternatten. Saven stiger, gräset gror. Knoppar fylls med jordens saft. Värmen segrar, tar över äng och skog. Maj spränger allt med kraft. Solen värmer bondens rygg vid plog. Ser älg och rådjur födas. Liljekonvalj, ett sånt vackert ord. Och tänk, du växer i vår jord. Rödhake, välkommen, jag har längtat så. Våren är skapandets hus. Där födas det, där spritter liv i längre ljus. Där grått blir grönt och bäck blir flod. Dag för dag ger värme åt vår jord. Trasten sjunger göken gal. Brösten fylls med vårens vind. Fågens kvitter gnistrar från ängens stora lind. Våren kommer, tar över stad och land. Ser sälj och björkar brista. Möt henne med din hand. Liljekonvalj, ett sånt vackert ord. Och tänk, den växer i vår jord. Rödhake, välkommen. Jag har längtat så. Och med de orden så är det ju så här att solen har precis dalat. Det är några timmar kvar till maj. Och därför så föreslår jag att vi alla tillsammans med kören hyllar våren genom ett fyrfaldigt leve. Våren, den leve! Hurra! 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 Vi tackar från kören för din medverkan. Tack så mycket. Vad kul att du kunde ställa upp. Ja, det var roligt. Ja, tack.